Wouhou, ok, välkommen till... Nej, okej. Wouhou, ok, välkommen till en helt ny video. I den här videon kommer vi köra med en TTV Tryhard, aka NinjaGamer69. Och vi kommer köra en duo match och kolla om vi kan vinna helt enkelt. Ninja. Hallå, Ninja. Hello, my friend. Låt oss alltid. Okej, okej, då får man vapen i alla fall. Wow. Det är no-skinnen som gör det. Hörrni, förresten, har inte ni deltagit i min giveaway på 2800 V-Bucks, kan ni jättegärna göra det. Det finns länk i beskrivningen till ett spel som heter Shadow Legends. För att kunna vara med i giveaway måste ni ladda ner spelet via länken, sen logga in. Det är liksom samarbete med dem. Och då är ni helt, ja, liksom, då är ni med i giveaway. Att ni behöver göra. Jag är inte vid dig, kan jag säga det? Nej, jag behöver hjälp. Behöver du? Nej, jag bara sticker. Jag laserar den. Fick han också. Oh, kökspläschers. Och bara allt i brick, eller? Nej, jag har inte sett allt. Jag har minat dig. Very much gratis. Vill inte du ha den där? Jag har kökspläschers. Nej. Ska du pusha dem? Jag bara nar. Mm, jag bara. Men nu är jag synge. Oh my god. Han kommer ångra det. Jag vill bara kan se vad han är. Här är den vidare. Han taggar 38. Jag tror han pushar upp på mig. Där kom han dit! Han är ett uppe! Han är ett uppe, han är ett uppe! Han är jättelåg, han är jättelåg. Han finishar. Åh, oh, fis alltså. Bra! I think you reboot that directly. Så de hinner inte in att fighta. Gör nu så de inte in att fighta. Sälj på den sidan exakt här. Gud, gud, Leo. Very nice. De kommer. Big, big. Han är i toppen. Jag har död. Jag råkar ha åren upp i CFS som igen. Jag bara baxade all din luta. Sorry. Jag var spanare så här. Vad sa den kallade på mig? Jag var väg att picka examen, så sa jag att det var du i stället för han. Jag är bort. Oh. Finns det sådana cold crashes? Nej, det finns inte mer. Nope. Jag pushar till grandmas ass. Ja, men en kille med. Vi pushar dem. Ja. En kille där uppe också. Släpp han, oh my god! Nå, står flippen. Jag ska no-stop han. Nej, det är trappa! Han är ett uppe. Where is my kilos? Over here. Säg till om du hittar någon combat. Jag har fått en attack. Still that tactical, you know. De där? Nej, jag bara... Hur långt har vi? Ja. Vi launchar vi ett lootlake så kan vi ändå ta... Ja, vi skyndar oss innan stormen. Yes, my friendos. Ja, det är folk där då, på andra sidan. Oh. Ja, nu markerar jag inte där, men... Very much choose.
Oh, that we have very much use. Oh! Okay. Den där vi har. Jäklar! Han kör en high ground retake han. Vad kör han? Ja, chilla. Du kör upp han. Jag hoppar in i den här, sen hoppar vi bara på high ground på dem. Hoppar du in i den här? Jag pushar bakom dem, jag landar där typ. Okej, jag landar inte alls där, jag ska... Fick en. Han är toppen, han är toppen! Fick bara. Nej, jag fick en. Va? Oh. Ja, det jag fick combaten. Ja. Min luft då försvann till himlen. Himmelen. Ha, ha. Om. Oh, stormen. Jag kommer att svanna längst bort. Nej, jag svannar utanför. Oh my god. Gud, vad skönt att du tog rysten. Ja, det är folk här under oss. Där. Är du säker att vi ska gå för dem då? Ja, det var första. Det är en person som jag var. Det är där, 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 där. Han där. Okej, då är det två. Två stickna här. Han är låg här, tror jag. Okej, kanske inte. Nej, vi två helt olika fighter. Där, då, då. Ja, då kan du komma till mig. Ja. Då ska vi bara heala. Oh my god, trappar den. Så jäkla snyggt. Trappar den till. Fick bara. Tja. Tja. Chugga här till dig. Oh. Ohlala. Ohlala. Jag trappar båda. Easy GG. Vi tar lunchen på Dusty. Ja, jag har en till lunch på. Vi kan spara den, tror jag. Att jag trappar inte vänster. Här är... Ja, det var din också. Men vad? Jag vill ha pump. Hur många kills har du? 20. 20. Ja, folk är framme. Vars? Vi pushar dem. Ta lunchen och pusha. Mm. Nej, men jag har 5. Du har 6, eller? Ja. Ja. Du carryar mig. Haha, carry. Nej, ska... Du kåsar absolut inte. Nej. Nej, ingen kåsar. Varför skulle du tro det? Ja, varför? Två stycken här, då. Vi lilla stugan typ. Jag skjuter bara så de ska kolla mot oss, okej. Använd till Lars för samma. Ja, jag är HSN 44, tackar en annan. Använd Lars, använd bara. Men de kommer lasra oss. Nej, men han är tror mig. De kommer. Du skämtar. Bygg metall framför, bygg metall framför. Vad sa de, Leo? Jag taggar hon är fint i fickan. Sista kommer upp. Ja, nu ska jag... Let's go. Get absolutely clapped by Gulleo21 on YouTube. You think you support the creator code as well. Men Leo, är jag lag eller? Vi går bara. Ingen aning. Du kan gå för resten, tro mig. Jag tror man kommer vilja gå för sin rest. Han är finishad. Kom in. Bygg med metall, så han kommer inte kunna se ut när han har gått ut. Taggar han något eller? Nej. Han kommer över dig. Sidan. Oh my god! Stormen. Jag har launchpad. Jag trodde jag skulle dö där, alltså. Va? Jag också. Bara att använda launchpaden direkt, okej? Skit i luten, men du är jättelag. Ja. Tror mig. Bara skit i luten. Jag måste gilla. Har han andra medkit eller? Ingen aning. Ingen, ingenting. Okay, ta Larsen. Åh, shit. Här, jag går för kistan här. Det är olootat här, då. Jag vet. Och big shield här. Det finns en big shield på andra taket också. Jag tar. Jag har firecamp.
Ja, men kom in i zon, kom in i zon. Använd inte den. Ett HP från stormen, oh my god, skoja. Det här. Okej, tack. Oh shit, vänta. Ja, jag höll på att ta den. Dö bara inte nu, early. Nu har jag gått in i fighten. Men förlåt. Okej, ska vi breaka allting? Vad dryga. Nej, det är verkligt. Jo, jag gör det. Men va? Jag gör det. Nej, jag kan inte gå ner. Jag fick en, by the way. Ett på launch. Ja, en på mig. Han är ett HP. Fick han. Eller på mig också. Han är fett bra. En kille på mig är för hjälp. Ja, chilla. Launchen också. Kommer han mot oss? Japp. Han tar 25. Jag går för launch på den här borta. Han är här då. Han är på mig, han är på mig. Nu sticker jag. Mitt aim suger. Ska jag komma eller? Ja. Nu går bara. Ja, nu, jag inte taggad. Nu, han är vit. Så... Har du någon fire camp? Nej. Nej. Har du fire camp? Jag har ingen, har du? Så precis då han då. Nej, jag frågade om du hade... Han är rakt framför där, en kille rakt framför där. Okej, förstår jag. Vi blir mot en. Jag vet. Det är den där brickbasen, tror jag. Ja, den här grabbar jag sitter. 30. Ja, han ser inte så bra ut igen. Han är nej, pickaxe då, pickaxe. Nej, okej. Haha, du fick han. Okej. Bra spelat, bra spelat. Hur många kills fick du? 10, jag kan ta 7. Okej, vi fick 17 kills, ja det är bra. Vi fick med 10. Ja. Gillade ni den här videon? Glöm då inte att titta in de här videorna som ni ser på skärmen just nu. Det är bara att klicka och titta.